Så, då blir det faktiskt lite lunch. Jag tänkte steka lite nuggets och lite klyftpizza. Men innan vi gör det ska vi ta lite olja på för att... Ja. Som sagt. Vi kör med ljus på och så får vi släcka på. Och sen blir det... Nu gör jag till ungefär en normal portion. För jag brukar ha typ ha antingen 6 nuggets, men jag är inte så jättefin idag. Så jag tar kör med 4 nuggets. Ja. Nu ska detta fräsas upp. Och sedan så lägger jag på klyftpotatisen efter, tänker jag. Så att vi ses när det börjar steka. Ja, då ser ni att den börjar med småfräsa nu. Lite mycket olja tror jag kanske i, men... ja, det är bra det också. Man kan köra smör också, men det blir inte lika mycket fettigt. Det är lite bättre med olja, faktiskt. Så jag rekommenderar att stek mat i olja. Om ni inte får mig ha det så här flottigt och så här fettigt. Det är min rekommendering helt enkelt. Vi steker mycket olja hemma och gör faktiskt, men ja. Vännerna på dessa bara så här. Så. De får lite färg på sig. Så återkommer jag igen helt enkelt när de är klara. Så, då stänger jag på lite tårtan på också. Jag tänkte gå lite fortare. Så ser jag på lite salt och lite gryckor på tårtorna. Så att de ska få lite fin färg. Det är bra. Den här med fredag förmiddagen. Så. Så jag kommer komma... Vad blir det? Detta är del 1. Sen kommer komma del 2 när jag plätar. Alltså visa hur stort det blir. Sen kommer komma en del 3. När jag kör mukbang helt enkelt på detta. Så att, yes. Vi återkommer snart. Vi syns snart igen. Så, då slänger jag ner lite papet också. Så. Nu får lite bra smak i helheten helt enkelt. Nu var detta lite klara nu, säger jag. Så att, ja. Det blir bra. Det här är sagt del 1. Så kommer komma en del 2 efter när jag börjar plätta upp mat helt enkelt. Så. Vi hörs igen. Hejdå!